Nu när ni har tränat på att rita olika tal med hjälp av de här symbolerna som kommer från pinnarna och tränat både på att rita med streck och utan streck, är det dags att använda den kunskapen till att utföra beräkningar. Och vi ska börja med två uppgifter i addition. Och jag börjar med att skriva 35 plus 23. Sedan börjar jag med att rita talet 35. 10, 20, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Under till ritar jag sedan talet 23. 10, 20, 21, 22, 23. Sen tar jag reda på hur många ental jag har. 5, 6, 7, 8. Och 10-tal. 10, 20, 30, 40, 50. Alltså är summan 58. 35 plus 23 är lika med 58. Jag ska visa ett exempel till i addition. Ta 39 plus 23. Är lika med. Börja med att rita 39, 10, 20, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Under till ritar jag 23, 10, 20, 21, 22, 23. Räknar efter hur många ental jag har. Hade vi 9, 10, 11, 12. 12. Det kan jag ju växla till en tia och två ental. Så jag gör det. Och ser du att här har jag två ental och tiotal. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Så summan är lika med 62. Det var två exempel i addition. Träna nu på andra exempel och räkna ut svaren på det här viset.